God kväll för er. Här nog som heter vi vant i kväll och för vi är kommande holmgången i mitten flyande förska politiken. Han var ju gitna sambandslotion och han minne var ju gitna chowelslotion. Men jag vant att han kväll så den nog för föringar som tager ut rum akkurat kvunta för manakvällen eller manadagen. Men och ungefär och jag hoppas att du får ett gott kväll samman utler och hade kämpat och ett gott välkväll så det annorlunda än det vanliga. Och det skipa så läs är att Charles Mauron Barrer han för lägga för vi en torrtale mot samband någon här är det för sambandsmauron Högne är lägga använda torrtale mot sambandslösning. Så gärna ta ett här i stället visst att komma livan för det vet jag inte så börjar vi holmgången. Och till skipa är i fyra omgången vi fyra ävnon och det första som för att checka till holmgångarna som är på 20 minuter kvar. Det är Anna Falkenberg och Maria Arke och det är för att checka som utrikespolitik och väljarpolitik. Det är spännande. Den nästa är Jesholver och Björn Samuelsen som för att checka som putching och verkalander och dansa pengar. Ta trea jag så var det musik i mitten och här är ett ungt Sera Donald Per som heter Fröje Sigmundsson och Bente Haberg Jakobsen som kommer att underhålla under kväll mitten holmgången så här är musik en låt här och den nästa holmgången begynner och så var det Eitis Hartman Niklasen och Anita Fröjes Mörk som färra att tosa och möjligar innanför och utanför Rutslaskapen och tan fjorda och senaste holmgången hon är som mittlon sambandsmannen Bar Nilsen och Charlesmannen Högna Höjdal om lösning och samband. Så blir musiker åter och så att hon att jag är hon låter här det kunna nuta gå en öl eller så där vad som tycker nu är för då är matingen. Jag vill nu börja showen så att Charles Mauron Barrer Joseph du kan begynna att greja Frank och så till ser på tingen. Joseph ge dem en klapp, ja. Ja, tack för det, Johan, och tack för det att jag får till det. Och nu tar jag skjut för att vara Charlesman så helt jag att du skulle färra utan rätta hemmen så är för ju gott och väl tufft och slitet. Och nu halt jag nu följer mig akkurat som Magna Höjdal han plejer över vältest. Jag kommer sätta några kvian inte röd i kväll. Gå ærarar, gå føringar. Tjauvalde for ikke til vel på å velge en reia skjøtt eller en blåa skjøtt. Vi får til vel på en reia, blåa og kvita skjøtt. Ikke tog, vi da har glemt hina farvenar, ter er sjølvand i øysene ombøyer, vi tjauvalde av folketinget, til dømes farvan til å innholfjær svørst. Hetta, vita vit, hetta er en sandrønt. Tjauvalde fyrir vel på at alle føringar skulle genge i kjolme. Hette er eise, tog det så nekk som fyrir iver høtt i åken. Apropos iver høtte, så vil Tjauvalde ivertaka loftrummet. Årsøkken er skjer og einfølt, føringar skulle roa iver eknon loftet, og hetta doa vid øysene. Ta suttja vit, vi doa lofta, hetta vita vit, hetta er en sandrønt. Tjauvalde, for ikke gjøre nækka, for jeg begynte å kontakte i Danmark. Vi talde ikke at folketingsombånd skal få fortjeng til en Soria-tunnel til Sorøtjen, som vi ødvita er Lutla Danmark. Og en Soria-tunnel merker så stad at vi begynte å kontakte Danmark. Hetta må ikke hente. Og en ekva til Tjauvalde er en ekva for en førskar rødt av folketinget. Vi skulle också om färger och välja föreskar löster. Skulle vi kanske börja att äta i snabbsatingen? Nej. Vi tar pizza tjejtrush. Skulle vi börja att dricka toper? Nej. Heltor öjna oj. Tjauvalde för alltid att vara vaktar under en föringon av folketinget. Och ta mig in i yttre vi en sejhund som jaunaflocken har haft. Här ändamålet är att räka sejen som han häver igång till heja och i rätt så äkor kunde få oss på ur honom. Nej,
Vi vill göra hundren som går intill vid frals och ha samband ut i Atlanheim. Eller inte samband, men till vita vad det menar. Färja väl och väljer tjövälde av Folketingsvalen om månaden. Ja. Och nu må jag lycka Arne Slottie och han som må jag lycka harmast om att Högen Höjtal är det tjejliga stöv och att lätta väl i hevan inte kåt. Tøy, han var så öppen att äldre kom i husen och kåt är rökförgift eller röntsingar så är för jag bjöd hon hetta kåt till att föra resten av välsynen och önskar hon gå etna. Gör vällagna. Tack för det. Ja. Du klär gott att det sambandsskott i hunden, det må jag säga. Ja, stora tack för det bara. Men nu för hon Höjdal sambandsmävor och det görs väl. Detta har vi sagt när det kåte. Vi sambandsmän, vi gängar ju äsning kåte. Och gå föringar, sambandslockren till att trycka väl. Vi sambandslockren vidare till vad de får. Och nystekera bröjtingar. Vi kunde vid sambandslockren lycka som en trycker och väcker foklunche, ja en pisa, lycka under vången till Danmark, helter och utveckla oss här. Helderna avveckla oss. Vi som tjåvalsmänner säger vi att räka och sparska pisen ut av etchene, är man inte anar om flyger eller inte, eller om det är dypen. Tjåvaldes ösarner, här röjna locka att det kom till, att halta att det är så pisar bara skumpas ut av etchene, och så skulle det bara vita om det doa att flickva eller att detta bant i dypen. När vi vet sambandsmän och sambandskvinnor har bäge bein i hjörnet. Ja, det kan jag så tölande att drömma om att göra kjost och tjå. Vi som har lydet land skulle halta att vi kunde stanna under lien i storen och kjost och tjåen. Eller ha en flaggstång under vi som där tås om utanför STH-sportsna. Men det är allt bara drömmar. Det är inte praktiska politiker. Det är så lätt att stanna en trappestein och bara råpa lösning och råpa färger. Men i verkligheten snurrar det sig om välfärden i färgen. Det nyttar inte bara drömma, vi må förhålla oss till verkligheten. Man kan inte leva och huxa och drömma. Det skapar inte. Det som har skapat allt i färgen till det som vi har gjort samman med Danmark. Vi har nävan haft, vi har nävan vi har liv här att vi har haft Danmark. Och hicka till verkligheten. Jag det så han där skrev och gav en tjåvalsforman över i en kod till Janne. Och så flera har sagt, hvis vi väljer lösning och tjåvalde, så får det så inte ut som här som förren. Som en krote skarver, här kodis bara en hamngrupp i ånen, så lär vi löjve hvis vi avtjöva cykelläggan i samband. Och detta vi har gängt kod till och spela föring, ja, är menet här. Jag vill lysa i Danmark. Kommer här hemma för att tälja föringen och till standa äckna beinen. Nej, han är själv att döma om att åttan Danmark har vi inte haft dessa möjligheter så att cykelläggan och är så fantastiska rydsfällskapen. Det ringte att säga. Så kan jag. Och tid, jag ska ändå väl säga vi tjåval det lösning, ta få det luftiga drömmar, det är löd att uttäcka luftrum där flickvar uppe i alla töjna och komma omgång ner i hjörna, men vi sambandslösning. Da får de tre ting. Og i en. De får kroner og kroner og kroner. De får kongshuset, drottningsna, til krona. De får danska gjaldøyra, til krona, til det trygga som det har. Og de får kroner til vi for nye sjån det trygga. Vi bør ikke gjøre noe sjål i forrige. Vi får pengene ur Danmark. Så velger sambandet og blir ikke sjål av rustungen her da er hjemme. Så vi sier samband. Og ta nå. Och så är han för jag tacka bara för jag lämnar mig kåte. Och jag har alla sen jag bara en gåva och det är en försk landslagströja. Och det är inte hon är blå och kvit. Det är faktiskt för rosa bara för att det kommer till utsattalige. Och lätta vi att trycka på vad vi mäkna äkna benen. Här är vi samtidigt att kommer utsatt. Och bara är så stola till. Det är vi tacksamma för bara. Så lätta men någon vad vi mäkna tar vi standa äkna benen. Och trycka på det som vilja. Gör så bara. Tack för Jögna.
Och bara så du vet det, men vi stannar i kväll då vi kom upp att ta spela alltså ha en för så vi är i Västmanna och en outgående dist eller outgående ja. Tullus säsongen men en spännande outgående dist. Ja, det var vanlig timing. Och vi på Island där. Ja. Och heppa kvartlig. Eisen här. Ja, men låt oss göra en stor klapp. Jag hade det kunde gått bort om rollerby så gå över där. Det är godt. Men nu färger vi är till Holmgångarna. Och det första är att checka styck fullt till Anna Falkenberg och Magne Erke. Välkommen. P2. Tack för det. Och när vi har gjort det är att Högne och Barur tar välja själva sjövande kvar han som tackar till. Men tar det tar som halta styr av tojene och chatten så där så visst det så för en ordentlig så blandar det sig på. Så jag tycker få en mikrofon här från nu står jag tycker bara chatten gör så väl. Och tycker kunna starta. Okej. Okej. Och Gus börjar vi. Okej. Och vi börjar vid Steinsax på pojk, vi börjar eller vad? Du må gärna få Nej. hvis du vill. Dejligt. Tack. Så tar jag det. God kväll ett sommål och god kväll eisne till min motståndsman i dag. Pustimon eller Magnarka. Så är färdig att börja här ikväll vill jag säga att jag har öjla stora sympati för lösningarfältet, för tjåelsfältet. Och det här vi är särskilt att det är en stor dilemma vid det själva. Kventan är vi enaste där. Du var det som själva tar du var nya fälsketinge. Du gör det nekva goda verkskatlarna med landa få förisk sköl och rusarkiv någon till färger. Men det är så synd ut där lika väl till du fast reklamera vet du. Det är danske pengar de brukar på det. Det är alltid det lika viktigt att slå fast det blir. Nå, nu låter det ju Sverigepolitik. Det är det vi ska ta oss om nu. Samhällsflocken vill att vi skulle häva vilka karmar till att komma till utanriks och vägpolitik. Vi vill häva ett större rasarum till att kunna ombo oss själva och till att bruka till actionerna som är komna för nu. All hemsens storvälde har egen i modrocken och vi vet att vi ser viktigt geopolitiskt. Det håller vi där vi skulle göra i timon rikeskarmen som är i det. Och vi tar en präck på att det kan lätta sig göra och det häver läst sig just. Tar man häver en semjesökande anda och vill finna lösningar. Så det är det som är alltid att åkare politiker kan bjöa. Vi vill med landa göra ett parlamentariskt samstadsråd. Vi då finns ett samstadsråd för stöttnar. Och vi vill även ha ett samstadsråd för parlamentet. Det är utanrikspolitiker och det är sprätter ur parlamenten, ur utrikespolitisk nämnd i Danmark. Och här är det några ting vi skulle ha fungera i förrjun. Men jag håller att en föres folketingsombo ska bruka de här möjligheterna som är i folketinget. Ja, jag kommer hit. Tack för det. Jag må säga om Anne att hon är kanske en av timon som hever ta mest brastni entréna in i en folketingsväldist. Det är ingen annan som har haft bättre fjallman än hon och är mer vantan fjallman än hon. Så tar man ju säga, hade du skåra väl Anna? Och lärmaste. Och lärmaste. För det kommer till utanrikspolitik. Så handlar utanrikspolitiker om hur du kan välja och främja AHA-malene tjata själv. Det som vi för fram av Folketinget och har fört fram av Folketinget i flera år, det är att de skulle minnas till ingen annan än bära föringar som sätter förisk mål främst och har det som prioritet och i öllum tusen fåast vi. Det är öjligt områdande att vi takar räge av utanrikspolitiska målen till alla okkar existenser i det. Han bygger av avgång till tillfönsen och i havnen att vi får sattmallar och möjligheter till att tröjda tillfönsen och att detta tillfönsen som vi kunde växla om till varor kunde vi sälja ut i hemsmarknaden. Det märker att vi är en virken pastor i öllum hems samfällan
og ta avkjørst nøyut at vi kunne tala okkara egne seg og i ødlom førun og ikke ligga nyaste bunkan og dønun ta tarfara ned til Bruxelles og spyrja om hva nu eina for kunne sleppa å gjøre eller kunne fremja av ein lørunsle. Hetta må være okkara egna mal, hetta må være okkara egna rødt som talar, og hon skal fremja til føreske endamal. Det blir slett ikke til, hvis det hitje etter, hvordan og i Danmark hever valgt å legge atlansun fiskvinnepolitikk i Bruxelles, der har lagt atlansun utanrikspolitikk etter hånden i Bruxelles, og handelspolitikken i Bruxelles, ta enda vi at tarra mål, hei fremja dansk mål og ES-mål. Det så vi med landa i 2013, ta i makrelballatan vær. Førjum parste vær Danmark, ta og i vårdar parste vi oppvundla, vårdar parste vi ES. Ta vårdar parste vi ES. Magne, vi i 2022, vi altså ikke 2013 mer. Vi var nødt til å sutte den verleggen i ene som i det. Vi har et brett innskje fra i førjum, fra øtlun vangon, øtlun flokkon, at vi skulle ha bedre avgang til den europeiska marknaden. För att det Danmark görs då, där har nämligen storlocken ute. Och hur gör det där? Tror att det har några muskler nere i ES. Där det fotlig limer i ES. Vi sutter att nämnda forskvinnan Ursula von der Leyen hever ett samskifte vi stöttna här hemma för nu. Och det hever hon till att den danska stötten har lagt press. Vi var nödt till att bruka det här 4 månader vi faktiskt häva. Vi har varit några som stannar samman. Alltså, det ingen orsök att lägga sig under kong för att vinna sig ratten till mellan annor och få hjälp från öron till att trusta ett eller annat jökn. Men tar du nu nämner det här, Ursula von der Leyen har sagt detta, och Edmund snackar vi hantan och bara snackar vi den trea. Ja, vi har hört allt det här. Jag har hört allt det här sedan 2015. Det hade brött näka brött överhuvud. Ikke et komma flott av nøkron som helst land. Du kvar i einaste ferie der enda nere i Bruxelles, der det ferie nyaste bunkan, og det kommer slett ikke opp til forhandlingar i overhøver. Vi stand okko negv beter vi vi sjølve roa fyrir öllum fiskvinnesamræðingum, at vi sjølve roa fyrir handelssamræðingum, og at vi få okkar egna limaskap i World Trade Organization, at vi ombo okkur sjølve i NFC, og ikkje ligga som DFG, og vi utjavna i og vi ongar rødt, og det sama vi esti. Weißt du kvar, Magne? Vi har i sambandslösningen en politik här vi säger, som vi behöver säga. Vi skulle ha några hemmet där vi kunde ombåka själva. Till dömes tar det till till fiskvägavtal och så vidare. Vi har just en grej om politik i sambandslösningen som är konkret in i visar och vad det är vi skulle göra. Till dömes tar det till Norrlandaröjen. Vi har ju ett samt om att vi ska ha fotla limaskap i Norrlandaröjen. Vi har finns stäffest här tror jag vi där sitter folkatinget att grundlagen är inte till hinder för det. Det är Helsingforsavtalen. Och vad säger vi så att har vi identifierat problem så säger vi att nu får vi att lösa det. Nu får vi finna en lösning på det. Så tror jag att Helsingforsavtalen kan alltid Helsingforsavtalen det är bara en ombering från danskar så i kvar där av avtalar vi sviar och finnar vi är inte intresserade i att läta sig här Charlanden chokon blöva självstova limer. Det är en mat i att söka sig att du fast en självstova limaskap. Det är att du vill talter samman vid öron suverenum staten så har du fotla adgång till limer i Norrland och annan. Du fotla adgång till att vara limer i SD. Du har fotla adgång till att vara pastor i VTO. Du kan stäcka lot i olympiska leknon. Och vi skulle föringar inte klara standa sig i hesum forum någon lycka så väl som vi klarade i öron forum. För vi skapte sig virene som föringar i livet av det. Är det Danmark som det kommer från? Är det kommer bort ur okkara evnon till att vinda bort ur sjøvnen, rydgjødømme og at omsette det til noe som vi kunne selge. Dette havet som rundan om oss til fjøtlene tjåken sjølven, til evnene tjåken sjølven, som har skapt alla velferd i fargen, så skulle vi sjølve ombo oss i utenrikspolitikk. Ja. Jag ser att själva det föringar som har skapat det förska samhället, men det sambandslocken som har gjort det grundläggande brödingar i det som samhället vi lever i. Och det har vi just vi lösningar för att på slide. För det är vi enaste för. Och att tycka ideologi är att vi ska först avbryta oss för att vi så kunna hitta ut i hemmen. Först och moten, det handlar just om det att vi vill skapa samband och jöknen allt det forum som är till samstarv av ödlundsland. Det är nettopp det handlar om. Vi får negv mera samband
Da vi själva kunde välja hva reform vi vill ha. Men de må först efter och så fram. En liten Lessö, eller ett liten Bornholm, Jag ska eller säga ett det annat här. som lever av målen som kommer ur Köpenhamn. Jag ska säga där till att han allra största höjtan i vi tar sig till dömes Arstes. Det är inte russarna eller ära stormakter. Det är det att Rydje kan fära kvar till sukt och att vi börjar isolera oss själva. Er fullkomliga åsamter. Jag hade Danmark över inte gör i Arktis. Danmark ligger i norr Tysklandet. Färger ligger och åkara omvälde röker lyga norr om Polkringen. Det är pionerer och alla fiskevej i Newfoundland, i Grönland, vid Svalbard, Jan Mayen och uppmåd i Ishavn. Det är inte väl så långt norr som föringar har varit. Det är inte en danskar vid en båda nögna som skip någon. Det var 21 som skip någon som var danskt. Färjar är ett störst havöke. Vi är ett litet land, men vi är ett störst geografiskt öke. Men Rydje är helt från till tyska gränserna, som du själv säger, upp till Norskpolen. Vi täcker ett kolossalt öke. Vi skulle då bruka det. Istället för vi ber att checkla som hatt och hatta, kvar du bättre hatta. Vi skulle ta det samman för det bästa på sjön. Anna gav, jag hade inte det några orsak till att vi skulle lägga Grönland och Färjar i utanrydde politiska kurvorna till Danmark. Då Danmark vill främja sin egna avmål. Jag hade att vi skulle först och främst röra våra egna avmål. Så kunde vi sakta samarbeta med Grönland. Vi kunde samarbeta med Island. Vi kunde samarbeta med Danmark. Och det finns nu där samtum. Men tar vi röjna samstarv mellan Island och Grönland. Vad hände så? Jo, nu kommer på ur asiatisk plats från utrikesministeriet och säger att Timo på en av döjse snackar vi islandingar utan att vita vad hukte bautserna först. Timo inte skriva under några avtal eller några sattmål om några samstarv utan att det höskar in i danskan arktiskan politik. Vad är det väl röd? Ja. Hvis du har lust efter politiken till sammanslutning som du tydligvis inte har gjort, så håller vi att, och vi får väl på, att vi ska ha en förskan, arktiskan ambassadör. Och vad vill jag vid det? Det vill jag vid, tror jag vill ha att det ska vara en ambassadör som ombor och avmål i Arktis. Och ta för hessen personen, att det håller vid att den personen ska in i en konstellation här man samstävar vid den grönländska och den kongarrykesins ambassadör, den danska. Till det ser man att vi finner att det rökte lösningar. Och det är inte mer komplicerat än det. En ambassadör utan en stat, han är inte annan än en konsul för ett annat land. Vi det var bruk för att ha det självstøv i omboarna. Så läs att vi själva kunde sitta vid bordet här som avgörande våra tycknar i arktiska ranen. Till målet och till att vi det var uppe på bordet. Ja, tack för det Beje. Och först och nu är det så nästa omfärre och till Futching Värskatlaner och danske pengar och till så Johan Dahl ombående samband Slotchen och Björn Samuelsen ombående Tjåvalda. Gör så väl till Beje. Ja, jag hade ju glada damerna börja. Just väl, Björn. Ja, jag tror att Johan börjar vara sånt galant här som vi det just men det är okej. Vi är nu i fackatingsvälstroje och det som tror har varit tror att sambandslocken rönner att säga att vi klarar på 17 Danmark. Jag har den motsatta påstånden att Danmark klarar sig inte utan Färjar och Danmark klarar sig heller inte utan Grönland. Det är bara en orsak till att Danmark skulle vara mätt som en, ja man kan gott kalla det en nöklunda tungväktare som det pinka lite land och hvis man ser det i allhamsljóse. Men jag tror att Danmark kan kalla rydsfällskap, säger att det är en rydsfällskap och har fullt räge i Färjön och Grönland så stretcher Danmark som du vet alla vägen iver om Nordatlantshav och lycka upp i Arktis. Och då kan man ytla göra det uppe pengar om hur helt oluksaliga stora virer Danmark fär från Färjön. Det är helt enormt och hvis vi så tar det sista 30 årene så får jag affären från hälften av Futjalån som är danske pengar till att det är i där 90% av Futjalån men vi har flott ölen jag går ultrasliga kommuner här blocker 0. Och vi sitter hittar att brottkör urstug så ligger blockerna like 3% i det. För vi har klarat att 3 eller 5 kronor som är efter. Ja. Så Johan, jag vet endast in i tunn hjärsta på en Tjåvaldes smäver. Du går med en rävliga väl och jag glömmer ordentligt att det du kommer att skapa någon.
Ja. Bjørst, jeg vet godt at du gjerne vil røyne og stande egne beina til jeg grunntland, ja. Men sambandslokkeren og okra politikere til han og vil gjerne skapa samstarv og vil gjerne mennede samflage og til at du kan gjøre i en global heime leker og vil gjerne trykke at til verkatene som må få det førjar til vi ikke bare sammen med danskere og sammen med ES og øren at og kunne skaffa midlar til det, at kunne skaffa midlar til gransking som skal fram i førjar og kreve en rikvi av donalige folkskir og har en rikvi av donalige folk i utalanda som gjerne vil ha heim. Vitan størv heim til førjar. Og tog har åker eisen sagt i åker velskra, og vil ha en allsjåva havgransingar stående i førjon, ikke nega vi at skjerja nega havstående, nei, åker atla at menna gransingsna her i Nordatlandshavet, og litja mitt i smørrollen her havgransing purasta logisk, her og kanna miljø, og hvordan årene i vilasvettingen og øren, og tog har åker eisen og årene skaffa cirka 50 millioner kroner heim til førska gransing. Og det var skaffa en diabetes stående for at granske diabetes, og det gjerne hadde åfram med granske i helsegransking, og i medvaregransking, og i tøktelige gransking fra menn og framlast og så videre. Men tjovaldi, tar ikke, nei. Dansepenger, rein for gift. Det kunne jeg også slett ikke gåttaga, Bjørst. Og til du snakker om blokkjon og 3% av BDU og så videre. Altså blokkgrunn altså 20%, altså bare så blokkgrunn, 20% av okra fotjallov. Ja, har 90%, men Johan, min gode vinner. Jeg mange den bare blyer. Vi samt om nok snakk, skjønner. Tjoval Dyrsteir, Tjoval Dyrsteir. Ja. Det er så at vi parster av europeiska samstående gransking, vi gjalda nekka millioner inntil til samstående, vi kunne søke nekka millioner ur til samstående. Og jeg halte det ordentlig godt hos som Johan Dahl hever og sambandslokkeren at vi skulle hava en stor havgranskingarstånd. Jeg halte bare at det skal være første stånder, vi skulle utbytja havståndene, vi skulle utbytja til granskingarståndene vi hava. Og så skulle vi se at vi akkurat gode viner daner, kom hit bare, vi bjør samstår, vi bjør norrmann, vi bjør amerikaner, vi bjør europeer. Vi elskar samband, Johan, samband vi alle. Tigge vilja misskilja til, og vilja ikke gjøre en utlandskan havgranskasjon. Og det gjør en alltjåa førskan havgranskasjon. Jo, men tigur færra til folketingsvel for å si at damer skulle gjøre en havgranskasjon. Det sier jeg i høver ikke. Og sier at og vilja skaffa midler. Hvor skal danske skattkjaldaren gjalda for det? At vi har kanskje hemsens best på folketallet, granskar, folk som granskar. Bjørk, og det er ryslandskapet. Vi er ryslandskapet, men vi skulle strøyas for det, at vi gjør det kjølstøtt land, og så skulle vi arbeide gjennom for det at det som kom ur fyrjon av en hodjala, og sitter sjølver, og vi vet hva det vått akkur enn svar hundet, du vet det eisne, og vått små penger, det kunne ta vått inn her som arbeider for granskning menning. Altså det pengene som åker vått av for hodjalane til granskning menning, det pinos i målet til som vi kunne få åttanafra, sjálva det i globalen samstarv. Ja, men hvor er herrens navnet skulle vi ikke kunne få et åttanafra som Jan setter her, Bjørst. Altså, du svenner her som har vakset med over og påsendt at det er bare daner som kunne sitte okkur Nei, det sier det ikke. Det sier det kan en vilje. kunne vi sjálva gjøre. Nei, det er ikke ting over her av flokka det ikke fra 15 løtjan. De skal få inn 0 kroner. Ja, men sjálva, det vil færre seg vakka ting for å bytte penger. Vi får folk att inte arbeta för att övertäcka till måste. Vi skulle arbeta för att sitta människor vuxna förrjun, eisen och tjåslager. Det är inte bara ganga i pulsåsen och knäboxen och brun och kåte. Tänk på det för olyckan, alltså komma ut i heim. Ut i heim. Vi är global. Det som är så rätt synd för Jan Dahl är att alltså är halt att det ligger mer i hans innan. Men alltså han sa horisont gång till Danmark och så kommer action då det sätter en 8 klockan i över så action jag vill inte få hjälp till att granska, jag vill inte få hjälp till att utbyta. Han över vi till att göra oil för 800 miljoner i fjör. Han kommer bara sätta 100 miljoner av granskning och förhållande med samtidigt. Är det så olosalig av att åkra var klara att skaffa en riktiga pengar, inte bara granskningarna. Och var sannolikt är klara att skaffa pengar till en stor ut till dömes handbollen som hugger och utter i är nu.
Och vill skaffa pengar och det är globala pengar, det är inte bara danska pengar. Det är pengar för förska pengar. Hör här tid. Förisk Hör sig nej tack till det. Hon säger du nej tack till det. Johan Dahl. Det passar inte. Förisk vinner. Många tack säger du. Många tack. Johan Dahl. Gört eisne. Johan Dahl. Förisk vinner. Så ser man sig som det är. Förisk innovation, förisk startsfolk, förisk granskar. Hej och alltså vi har alla fel vi vitla lite detta samhället. Tack det senaste 30 åren så vi blev ett av rikaste London och i heimen om per Ubekva. Det är fantastiskt. Och vi skulle vi stanna här och säga vi kunde bara granska och vi kunde bara göra det lite vi jobb från döden. Det är simpelthen att bara bläck för egen i folket. Det är att köva. Det är att köva det extrema trång som förenkar här att det utvecklas la männa sig alla samhällstöjna. Det är pura för kärtbjörn. Det har missskilt det hela. Missskilt nationalism. Och det är några skilt. I allt annat roliga fister. Det är älskar och fister. Och det mest fantastiska jag har. Ut här, Donnehillen här. Och så att att heimen är nog större än bara Danmark. Och få att skaffa footing och pengar till en rik vi går väg till förrjun. En rik vi. Och att skaffa danska pengar till en Soratunnel. Ja, han lustar. Footing så var det. Lån, boilerlån. Ja, och där för att säga go home. Så att där är så fotchen undkört om förrjun. Men senast här får Nils Danmarskar bytta 200 miljoner till blir vänster i hornet. Och ungefär att männa förjar vojande. Och det var män förjar i 70 år sedan hemmaslån kom till går. Alltså Charles hemmaslån och Charles kommer. Männa förjar land. Den politiken som är förjun härna. Allt det som är vattujun härna. Theo just förjar det väl för samhället. Och till att det hålla av fram vi. Hur skulle jag väljas av folka ting? Ja, du måste lycka få ett gott råd från mig. Danmark är ett fantastiskt land. Alltså Danmark är ett land som dår innovation ut i fingerspetsarna. Alltså hur det går Danmark är öjliga lite av resurser i mån till Ockon och i mån till norra till dömes. Johan Dahl ska väl Danmark så ska han lära sig och ta att vi hem till förjar och hitta efter hur vi har gjort det förjar och hur vi männet av landet och hur vi har klarat att vi äcknar med ju vid station som bor som först nu. Vi ska att Danmarskar och säga kom hit vi lägger upp en underdikon ordning allt i jocken. Du vet gott att det tjås folk tycker älskar danska märken med landa östern ja. Så var det. Och gröna halvdugum så måste till det förska. Men jag hade själv det att det är otroligt viktigt att åker männa detta samhället vi att ha en bra horisont. Tycker här var för smällande horisont att själv. Allt för smällan. Tycker hitcha ju när det kikar hon har tycker vänt hon över faktiskt. Det så att tunnelstön. Ja, han dal det är det här hemma och så mig. Och Ryan här en avvinkulense. Hon är viktig här. Ja, det är ju akkurat omvänt. Vi älskar samband vi Atlant hem, men Jan Dahl han älskar samband med Danmark och Ryan fortälja förrgon att vi inte klarar på själva. Fantastiskt att vara en Vi gläder oss till att det har vi kunde samstarva Jon och föder vi där och vi har fått trick på att detta landet ständer och äcknon beino. Och kommer alltid bjöta. Vi får bjuda Johan Dahl till champagne och skål på dagen ta vi kommer för en Jansättan fällskap i är det bara rått under bordet att jag vet han det är uppständigt. Ja. Men Björn jag hade det att det är väldigt viktigt att tycker för så jag egen till att det är viktigt att du får sig pengarna från Danmark men andra från konton och öron utomlanda till att vilja männa. Alltså männa granskar det lite och upp på att allt var stå ju få folk hem här till att männa till landet som vi går. Och det var som säger vi Anne en riktigt donale folk. Och det här och det brukar orkna på helt att snacka om lösning och för i Danmark att ordna luftrum och att och självs att flytta självs ut i Danmark. Det är det att gå. Här vi är hemma. Lösa ting i hemma som har lösningar göra. Och ordna till praktiska ting som danskar. Och öron. Det tas nu om. Har vi gått väl. God tid, det senaste är för att hejta det ekonomisk kvöld. Sjönde först och främst om att för lista är och är som väl någon som är stor antydning. Men if jag eisne heita det om att finna fram och alla det de kan få det för mig så vill jag fra ta och i förjar ivetag i undergrunderna, då även i undergrunderna. Ta hej sampas på i Edmund Johansen att alla som jag alltid alla föringar skulle läsa här han struttes som ulver av skål för att föra fyra föringar finker ratten till undergrunden i förjum.
Och vi vet att det byggt av hessa Jag sambandskretsar kan som bara säga, alla Björn, samma tøyna sak. gänga ut och på att säga att vi inte mäkna så Björn. att vi allt som vi är i här som vi var i du där. vet lyckas Så att Jan Dahl och jag inte kunna just alla de här sämjarna vi gör i det och måste just är i inviterar för länkar tusen Jan Han Dahl. som EU-teker i förrjun til sambandslokkron. Og grava EU-teker 15 målsøkjer, 15 sjåvalsfolk. Ja, til omgjørt og klart. 15 målsøkjer har vi EU-teker. Og at kjent det jo gjerne dere EU-teker sen vi gong. Vi vet ikke sjåval til EU-teker. 6 målsøkjer. Så er nøyden 8-4. Så at det var også som man tenker løsene. Hvis nægget som man tenker. Det var ikke sjåval til. Det vet Jan Dahl. Har vi gått vel, det var veldig samband. Skål Jan. Ja, nu har vi en liten pause. Så det får tid til at røringen rundt her i salen, og det kanskje få ting vatten her oppe. Og det har et ungt pær som kommer at her var så fitt å si at de bakker oss opp, og han sier at sjåvarsfolk og sambandsfolk vil synge noe gå løp for i gang. Og til Frøye Sigmundarsson og Banta H.P. Jakobsen og Bernard, han spiller klarverdan. Han er reist med fine med i hatten. Så gjør dem en klapp til går. Kjør så vel. Tack för det. Jag får lyckas slå det fast då. Nu har jag snackat kanske 6 för telefon vi hann i det. Och han spurs med kvärt ett namn Jakob Bauner och mitt är Sigmundsson och inte Darsson. Och heter Banta Elsedotter Jakobsen och inte Haberg. Vi får börja med en läge som heter "Och kunde jag tog er här." Han gör så här. Och låt han hinsigna ja ruga och för ost heid hon har hållat mig i kassen under ja tack för det jag går hållat mig i kassen under ja tack för det jag kost hållat mig i kassen om dörren tack för det jag Magne är går ju gå här alltid samband i bättre. Take that ribbon from your hair Shake it loose and let it fall Lay it soft against my skin Like the shadows on the wall Come and lay down by my side Till the early morning light All I'm taking is your time Help me make it through
tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone. Yesterday is dead and gone, And tomorrow's out of sight. and tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. And I don't care who's right or wrong. And I will try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, It's dead and gone. but tomorrow's out of sight. Tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. I don't wanna be alone. Help me make it through the night. You don't have to be alone. Help me make it through the night. Tack för det. Tack för det. Ja, det tror jag inte, men Johans är en av tvätt först, så är det en så är det så att vi tar en först och så tar tvär sätten efter. Vi får ta lära mer på inte som vi har gjort för inte länge sedan. Och han gör så här. Kunde aftur sa det. Sa det nej fer. Sa det här och vi tillståst. Här utav våren är. Här i drejmorgon ute. Här i natten görs ljus. Här i mörskra sitte här utan det. Du inte vår här ute. Vacker som du är. Här han festor vi gåvor. Här han gåvor vi till. Solen aftur ska lysa av mig fri. Jag i drejven och livet. Här du hattor erst här.
hon ser. Hon är till här ute, här du bråsande lär, här vi tar så gelöjve, att du veror allt gott, än att bli här och i drömmen, svanen att dörra natt, än att bli här och i drömmen, svanen att dörra Fantastiskt. Ge dem en så klapp. Nu tar atter att han hade syster omgången och Jörgen för löva teatern vi. Nu får runt nästa omgång och tar vi i mitten Edis Hartman Niklasen och Anita af Rørsmør och hon snurrar sig om möjliga innanför och utanför Rysslandskapen. Tycker jag det ska vara också för börja. Tycker jag kanske att det är du vet. Okej, här. Nu sax papper där det är. Just väl. Ja. Ja, så begynner jeg ved å si at god kveld og sommer, og at det som jeg og Anita så til akkurat i avkvarere nå, og som rekker fylgjene i Virginia, så vet jeg Jesus slipper begynne. Takk for det, Anita. Ja. Og som sagt, evne tjokken til muligheter innenfor og utenfor Rydsfellesskapen. Og som sambandskvinne, så må jeg jo først og fremst påpeke at det er muligheter som jeg alltid har hatt i Rydsfellesskapen selv, og der er jo ikke så fire. Og kunne for etter velferdene, og for etter tryktene, og kunne for etter utbyggvinger, og kunne for etter samstarv, fiskevinnesamstarv og vinnermålegger. Og jeg halte på ånka som helst måte, jeg heter Naga man skal Kim sier at dere er i en særlig støvebank nå, for dere føler ganske trygt om tjokken, ta vakler løsenter, og dere er så vært av NATO, på grunn av dere er i Rydsfellesskap nå. Og standardbank nå skal ikke fiskevei avtale vi russar, etla ikke. Og her har vi jo några möjligheter hvis man bara hickar till showurger som är inne i Rydsfellesskapen. Kvar åker till dömes har era möjligheter än att lägga i Barentshavnen. Och det ska man inte kimsa att det är fortfarande grundlägga för en gång att man häver en annan möjlighet som man kan pröva att trötta inne i Rydsfellesskapen. Och det kommer till annars att man ska föra vi är ute i hem hvis det inte är 4 gånger omsökningar eller annat köken i Rydje så har vi åker en gateway i köken Danmark ska föra om en köken i Europa. Og her er reisende muligheter å utnytte posisjonen som er i Rydsfellesskapen. Og jeg vet ikke hvordan kommer noe til å tidsje, men tikk sier fra. Holver han her, jeg kører Sintra hette træt. Og da er det som kommer til lesna, utbygging og andre ting som kanskje ung før oss drømmer om, så kan jeg jo bare vise til mine egne opplevelser i Rydsfellesskapen, som var unge studerende, at man kunne føre herfra, til Danmarskar, alle veien til Storfrakland, til Mielhavet, simpelthen å lese. Vi måste SO eller jag vet inte för sig EUS det samma man kan nästan föra börja jag läsna vet du men det var omega läst det var lätt och det var lugnt att komma hem åter att börja läsa nere och så komma hem till förra åter att börja arbeta så familja är vi färn min egna familj är som barn är färn från Grönland och ner till Danmark eller förra och till Danmarkar och lugnt till Mielhavet och hem åter och hem till förra så jag kan bara förutsäga min Rydsfellesskap. Det är så lätt jag gör. Så är det monitorer, men först vill jag bjuda välkomnare. Stolt att jag snackar sambandskvinnor och just nu får någon ikväll. Ja. Och jag vill säga för det första att här som ger att vi har framgång i som samfällan till föregång för att tacka till dirve och till alla det som vi har till detta landet. Vi skulle minnas till att alla frampor som vi har haft här i landet har vi haft och jag föringar har vi tid till det. Det är inte så lös att vi att framstyr förrjun vill garantera även från Rydsfellesskapet. Ja, vi skulle samstarva vid Atlanheim. Vi skulle inte avbryta och samstarv till ett heimastyrs hilse. Det har vi alltid amarskokken. Vi skulle minnas till det som vi ofta tackar fram till fiskerydjedömen som vi har i stora stöd och i lotfastliga måste vi vara med dig som har mest av litron av hav runt om som sitt land och vi sitter äckliga
rättliga stora firmon och fyra föringar och det är det som ger vi till stora framgång i förrjun. Vi tar då fiskmarsch som vi flott vi ut av 200 fjörungar och det är vi tog upp någon att vi ha grundläge för stora frampor i förrjun. Vi kunde dömas täcka tar man tosar om läsande föringar som läser utalanda så är det rättliga områden att vi har gott samstarv vid andra universitet om det. Men först och främst är det tydningar mycket att vi tritcha, alltså att vi tar oss några uppbyggningar i förrjun som möjligt. Inte så att vi ska ha alla uppbyggningar i förrjun, det har vi inte grundala för det. Men vi skulle lätta ta gångna gänga som vi tar havshöjnas och Arne. Vi tar 30 utbyggningar av sätsen i lötene. Det är över 1000 läsande i förrjun i lötene. Det är mellan 6 och 600 läsande i Danmark. Det är inte att säga att härlig lacka vi lackande här stövet lackande men det blir stövet hackande av fråskaparsväsen. Kvoi till föringar av alet av förrjun vid av alet av kun självon ta hacka vi härlig att läsa i förrjun. Point give it like a baita tror jag här Katusla. Jag är så samt att det är gott att det finns några utbyggningar av sätsen i förrjun. Självan det skulle ju gå till. Här är ju ingen här som är givet om att föringar hej klarar sig självan, så vill inte det ju gå till. Det kan vara att det är vid attestig. Det kan gott vara att det är vid attestig, men självan det klarar sig. Årsöken till att gå i en riksfällskapet, det är ju simpelthen tog att lösa sig. Det är ju inte tog att gå i nöjt till det. Och att det löser Danmark i den grad. Möjligheten att jag åker i riksfällskapet är det går, det löser sig. Särskilt ska man också fortsätta nästa. Efter att ta mål och annat. Man ska alltid göra det skinsamt. Det ska kunna fortsätta. Och vi ska gå färre till fiskeskapen till åken. Bara nu är det ju alltså i en nivå. Vi att man kanske inte får förnöja fiske vid Sottmallan vid Ryssland. Och så för en hel flåte kanske lite. Och inte få fiska näka. Tar är gjort till bottfisk. Och det här uppe så fisk kanske som åker inte färg hem och fiska. Där kan man inte skia. Det här flåtan som ligger nu kan inte spela pitcha stom. Så är det man ska bryta. In i Ryssfällskapen, för så kunna gå släppa ära ställen. Jo, det är det. Det kan man göra. Vi har gått samstarv in i Atlon Rujtjenon, och det kan göras mitteln åkon, Danmark och Förjar. Men särskilt mot Grönland skulle åker färra igång vid att vita, kanske möjligheter där av bjåkon, av kvoton. Åker har bara möjligheter för efter svarskalva. Och åkerna för ett rättjon. Och man kunde bjöa att man kanske skulle uppsjöfiskarna. Och hatta skall. Det har inte vi nu är det jag. Det har inte vi Rujtjesfällskapen att göra om vi cyklar och i Barnsjön eller Grönland eller i Newfoundland eller runt om Förjar. Hade var föringar lektion i vid och har till arbete. Det är inte alla danska ministrar som sitter i en det är föringar fiskevinnaren som hackar om BTU och föringar och inte snackar blockstol. Nej, jag kan ju bara säga. Det är föringar fiskevinnaren som men att åker här var gå avtaler i det in i Ryssland. Det är inte sant. Nästa möjlighet under förrjun. Det föringar fiskevinnaren som är orsöken till att vi kunde ha gott hälsovärs, allmännavärs, och pensioner. Det är för till att vi sitter alla föringen självan att vi ska bara frampor i förrjun. Och inte att vi säger, Danmark vi då inte, gå vi kunde inte betala för jokken. Nej, det säger jag alltron. Och det är för ångan du säger. Det har vi inte sagt i flera år. Ja, det var alltron att säga. Och annars skulle nämnde NATO och Janne som om att du säger att NATO väljer också på grund av Ryssfällskapen. Nej, NATO är AHO och har Förjar och Grönland och i NATO. Danmark skulle inte sagt minne i. Det är spårningar om beliggenhet och kvar ligger och Förjar ligger en strategisk nöje. Grönland ligger en strategisk nöje. Inte Danmark. Jag kan bara fortälla dig. Jag ska välja om jag har väljarna från NATO i hästen dörren och Ryssfällskapen eller inte. Så vet jag också att det är upplagda väljer. Det är Ryssfällskapen. För man är naturliga värder av NATO. Vi tar ena för varje krutche. Och ta tog torskar om 5 timmar att härsätta Danmark. Och tar inte komma och till hjälpa. Nej. Ta var brättar som hjälpte oss. Och ta just oansett om vi var fullväldiga eller också annat. Och stort att det var till krutche fick man danna NATO. Har vi att man löser häver en allians. Så läs är man väljer långt att denna krutche vill det föringar ha lösning. Men det var det danska konkurren inte. Var det att han tog sin till oss? Nej, det var det inte.
Jag hade det att hvis man hickar efter kvar för völaga man häver rysfällskap någon och hvis du säger att vi skulle lösa i hästen dövan så man samvetsskoläser så huxar man inte välfärd när vi sin äkta öke och då är man absolut inte en gång att nämna i hästen dövan. Vi har varit samstarv i Ötland och Jövnopöte till det som Ötland bitchar som frampor och vi skulle ha varit samstarv i Ötland östen i Danmark men det ska vara Jövnopöte. Det kan inte vara så att vi säger att akkurat samstarv snurrar sig om så att de skulle bestämma över oss. Det gånger inte. Och helt inte att det kommer till Lesterstol. Lesterstol till föringar är verkligen en oilöva i danska samhällen. Så ser han när föringar håller fram vid att arbeta och i Danmark att han har tagit uppbyggvinsterna. Så vi en stor oilöva till det danska samhället. Och det vill så vara. Och det vill så vara oansakare för att läsa. Man ska inte hålla att förs läsa en utrörsla för Danmark. Nej, nu ska vi ta det I think. Jag var som till kriminellt att förs läsa det hur vi i Danmark och arbete. Men det säger jag så det som en annan möjlighet. Och när förs läsande så blev jag uppbyggd kanske i Danmark för ut arbetsmarknaden. De kommer hem vid en riktig nyvitan och tillfällen till åken. Jag hade inte till några ampa för. Norrländsk avtal att kunna läsa i universiteten köper en runt till Rutschfällskap. Ja, är sant. Men så här var också nära möjligheter för det är ännu mer grundläggande i Danmark. Tillsammans. Ja. Okej. Och då det kommer till Lesterstol så skulle vi själva attacka och han om vi tog alla Lesterstol som föringar få i Danmark i lötene så att det kostar mellan 30 och 100 miljoner. Det är en spårning till en liten tunnel som det här kostar. En liten. Snackar inte vi med om tunnel. Och happlig fotbollsspelare. Nej, det som jag kan säga så, det är att man i behöver för nere sort nivå och häsa petitesserna och i hässon döven. För att gå vidare till krutsch i Europa och gå vidare inte gå så långt utanför. Oljepriserna hackar, räntan hackar. Det vill jag lösa och det var stadigväck en fråga på att Moody's rating hjälper om vi har ett 5% 5% ratelån, hvis det också skulle betala attor så skulle jag gå upp på kanske 6%, det samma som Island. En familj har reisende hos som helt sitter i land vid 2 miljoner, ska betala 4 000 kronor eka om månaden. Hvis du kan titta på någon samstarmen i det. Och att inte trycka sina egna folk och hemma och öka, det är simpelt en samvetsskoles. Och det är halda av fram. Säger du här vi att det danskar som betalar för täcker över höttet av föregång, det är faktiskt att du säger. Jag har inte hört året. Det föringar som själva får ut och skapa virning på den öjnaste det, bättre som kjoss och det samfället. Det är inte några allmosa som ger att vi tar täck över höttet. Att åker här var apeln själva för det går så långt fram, åker det kommer i förjon. Believe you me, här är det samt, åker är serföringar och åker öde. Men samstarv löser sig. Och hvis det löser sig att trycka till ett heimland och till folk, bara vi välfärd, tryggt, och ekonomiskt nu tar öll världen är lava och ja som folk det vet som det är bara hejt du vet. Jag hade absolut inte man kan få lösa nu eller över nämna det. Jag hade det är vitalt att dere halta lejerna nu särskilt i hästen döven som hade vad så står här nu? Okej. Vi ska hålla löjerna som vi gör nu och han löjen snurrar sig om att vi övertaka till målsökningen som vi har efter att övertaka loftrum, värje, trycktermal och så vidare. Och det gör vi stivust och det gör vi och i samråd vi tar mentlagar som nu har arbetat av tog. Just självande ska detta vara en gång som vi talade av fram. Det är vuxet. Alltså kvart som vi har lackat blocken, så kvart som vi har tidsi vi arbetat, så har vi mätt detta samfället. Minnas det vi lackat blockstolen vi har en tringe. Minnas det har vi om allt arbetslösa som tar för att komma och att fashion som för att flytta land någon. Valkatal är vuxet vi, jag vet inte hur snägt procent, 20% och budskapen är fördubbla och så gärna. Alla till oss väl årsrycken till att sambandsflocken gavs vi att ha täljaren och höll och sambandsflocken som visste färre täljaren som visste att hur snägt blocken nu har ju varit hvis det tjål inte görs där så är blocken mer så höver ut där och så så det men samstund som han är men inte vär så hög så hackar jag vi ordnar en tom. Nej, det är färdigt. Det var minuter, ja. Det är tjål det. Jag hade att sambandsflocken är fair, prokva att heimtaka målsökje hever allt som är en tropelage. Man går in för det att göra det skimsamt. Man vet att man fortsätter att klara att täcka in. Och det är önskan som hever tidsje. Jo, jauna flockron, ett målsökje, mera än sambandsflockron heim. Så det är inte ett problem för sambandet. Och kan jag gott för att säga att jag så huxar om ratare nu. Och vad annat vet att du snackar om, ja.
Hvis du sier radaramalet, kan man si at det skal avgjøres til førjen og annet, og trykta politiskt annars vi skifter. Og dere har ivet ikke en flåve til fyrre, som sjåvande blir leveret og får noen stande. Tog at dere har starsfolk, som er i føringer, som har sittet og driver øke, og i nok var. Det vil si, tar jo dere klar til å iveteka, og fortjentjen vær grunnlagt under tog, så tar dere det. Hatta kan gjøres vi nok under øker, og ikke måte tog, det skal være skinsamt, og det skal fortsatt løse seg, så jeg vet ikke pilka vi velferden til dere. Godt vel. Jo, han omvendt, han tar det ikke opp. Ja. Ja. Ja, men så har vi vänt atter till tar hemmar som är vanlig är ju i. Så nu omboj är sjåvande Tjåaldri och Løysegarørslarna. Med han bara omboj sambandet och atterhalde. Och bara, ska jag bara börja? Ja, gör så väl. Jag börjar Johannes. Och okkara iveskrift är lösning och samband. Och jag måste säga akkurat som att otrolig ären av att vara pastor av tariförska tjåene. Heggrun om det kunde oj. För att har vi inte mäkna skapt har vi tryck på våra egna tillfånge. Och min hoksjånet han, och jag är uppbyggningsörfröjningar, att alla ställen har vi då visst våra egna, det vill säga våra egna tillfånge, våra egna evner, våra egna sammanhalt, och våra egna folkarej. Så har vi tidset til stor framstiden og låpene i førska samfunnet. Jeg skal ikke ærke sambandshatt for nek, men jeg har mengan spurt, hva det for et mål som sambandshatten har barst for tjåene, og sagt, hetta vil jeg få i kjøkkenen, og som vi er stolt av. Og bare kan svære til han for året. Og det betyr ikke at sambandsfolk, den er gale ved teimen, til at sambandsfolk er ikke vant til som bygger landet og bygger tjåene, hva eneste av det. Men det som skapar framboren, til at vi selv tar arbeidene og vira oss selv og våre egna tilfunns. Det det som løsning handler om. Løsning og fullveld er ikke en henting. Det en hoksjon om hvordan man menner i samfunnet. Og for oss, så det at vira sitt egna tilfunns og vira sitt egna folkarei, det tydningamesta. Det folkarei at et annet parlament i en øren land skal ta avgjør om tydninga med virkift til oss? Det folkarei? Nei, det ikke folkarei. Du må selv takke tog, er ikke tog takke her. Ja, og hver er for vi tar tid til folkarei til dere, og vi kan nevne alle dømene fra fiskemarsen til skolen, først sender vi folk som bor breka av landet, og hver er for vi tar tid til arbeidene, så har vi ment dere. Tog er dette eisne vel om skulle vi nå atter, og jeg føler folkarens vel, jeg bare sier akkurat som at jeg kjenner det som at gav satt vi kjøtte folkarens om på han. At hun ikke var her. Men ikke som hun var brukt til å gjenge måter tøys som Tjåskaparørsland og sambandsfolk har vunnet. Vi nå har lett oss under Danmark atter for innan i uttrykk målsøker og verilagen undergrava til at det har vunnet Tjåskaparørsland. Tøy er vel og tydninga med at vi må velge en Tjåskaparlia rødt som berges for at det førska folk stender eknom beinen og sier til at vi beger vi dæner omheimen. Tøy skulle velge liste til Fakadensfjall. Ja. Ja, tack. Nu fick han trutja minuter. Jag tog tøyna så, men till Jordan så var jag trutja. Ja. Väl nu ständer sjön i mitten möbelökar och tar fast vi sambandslösningen. Ettla heter här som Tjåald alltid pratikar. Ja, man lät oss täcka pette för så gärna täcka oss bort ur möbelökenen. Vi sier ikke motor at iveteka målsøker, ta det gjør mening, ta det kan bedre om måløkene gjør føringen, og noen ting vi kunne gjøre bedre her hjemme. Og ta kom fram før kveld, ja, vi har iveteka, ja, 16, at alle, javna folkene lysende mål, og Tjåald 6 målsøker. Og Tjåald skal alltid iveteka i øven verskene, ta det i anstå, ta det i samgang, så det mer her, ja, boja, og ta det 4 røkast ordentlig, og så videre. Men vi har et toppmoderna samfunn i fargen. Vi fotlon hittlon av møveløykon til okkara unge, til arbeid, til flitføre, tog av et gjennom fellesskapet. Atler heimeren i fellesskapen. Hvor det til? Til tog til 4 måneder og jeg i fellesskapen.
Och så nämnde jag en höjta självor ute förra omfärden och allt av är att ja men Danmark hur avgivet nekvan kjøsøgeratt ned i Brussel. Hvor gjør det til? Hvor avgivet Danmark som totalt suveren kjøsøgeratt ned i Brussel? Det gjør det tog av fellesskapen ned i Brussel ES gjør det man mer enn det leta. Og til akkurat det som snur seg om i rutsfellesskapen vi følger få så nekva for noe mer enn vi leta. Vi leta etter håndene så å si ikke. Man har snakket om vi har noen ting i fela til Gjaldøyra, Kongshus og noen andre vidskifter i hverandre trykter hver utenriksblikker. Men hva er hent dette velskøye? Vi semjer søkjande samstarve for eia. Det som hent at nå utenriks hver utenriksblikkeren øysene bliven et felags målsøkje som vi i fargen omsider sammen vid dønnen og grønne der. Til nytt, til en menning av rutsfellesskapen tog jag vid vilja rutsfellesskapen, vid vilja samstarv, och tog ber det till. Nej, det är inte, jag har en minut efter. Tog det kan han så som så, han sitter efter det. Tog det, vi säger i sambandslösningen, ja, vi vilja samstarv, tog att det löser sig för färger, ta skapa möjligheter för färger och föringar, tog vilja vi inte avvända fellesskapen. Høgni Høydal og Tjauvalde tåsar alltid om, ja, men vi skulle først løse oss om bortsures nere fellesskapen vi i, tog vi får så reelle enn ikke bedre fellesskapen enn ikke sans. Jeg kjenner ånkan fellesskap i heimenon, som så gode som rutsfellesskapen, som skapar sånne ikke møvleikar som rutsfellesskapen. Ånkan! Takk for det. Jeg gjør vel. Jeg kjenner ånkan fellesskap i heimenon, her og i annar man fyrir hin, man kallar det fellesskap. Det en færentøy, Jeg kjenner ånkan. Vi samstarva. Omma må være ur Danmark, Marie Louise, en fantastisk kona, bo i Färjön i 50 år. Hon har gift vid Abbamunnen. Hon sier ångande til henne at hon skulle være omafyr og bestämma om Abbamunnen slapp av gjøre nega, eller om han slapp ut av vidtja folk, eller gjøre avtale vid ånder. Det sier man gjør det Abbamunnen helt ikke for henne. Og hon sier alltid, ja, men själva skulle vi være som brøver og systrar, jansett. Det skal ikke være så at anten Abbi eller Omma skal ta avgjør om du slipper ut i heimen og ta seg vid ånder. Nøytal. Bare legge på en gang til at altså, självande skulle vi, som har kjøst ut land, nettopp for å samstå i andre land, av jøvn og føte. Og jeg skiljer ikke hva sambandslokkeren sier, altså, sier bare at vi tar et fantastisk land, og det har vi skapt, tog vi det av tidligste stiene. Og jeg har sagt hva Leo alltid, at førjer skulle være som en Formel 1 rasarabiler. Ja, jeg vet ikke det er no go-mint, men hvor skal han rasarabilen bare køre rundt av Jyllandsringen? Hvor skal han ikke fære ut i heima og køre? Og det samme som Arne Nilsen i familien sier, vi tar det funnet at vi blir myndet som personer, men vi færer ikke ut i bojen og røyne finne samband med de som vi skulle elske og anna, og ha mamma og køre vi. Vi gjør det selv, og til det som har skapt alle framfor i samfunnet. Men nu går det hinveien, nu skal man til Danmark og be om penger og si at jeg vil vurdere, så tykker vi at det vilja, jeg vil medas på mye ditt vir. Jeg vil ikke ha det at jeg kan lærne mer penger ur Danmark. Ja, men hvis det ikke er på, kan jeg selv megne ikke alt at nu har vi lett meg fri i 2 minutter. Jeg må stegge der nå. Ja, gjør så vel. Handa tøyen du tåsar om færen. Og hva om færen? Til tøya vi vilja rutsfellesskapen, vi vilja samstarva, vi vilja finna løsner. Det som henter i det, bare så tøyene med jeg løkmauer, har vi vidtja nere i Downingstid nummer 20, åttan av danskar var vi, jeg var vidtja i Norge 4, statsminister Norge, åttan av danskar var vi, jeg var vidtja alle mulige stans rundt om i Høyme, åttan av nekker mamma eller omma eller nekker vi løtt med av vennen. Tøy er jo gjørst og gauon samstarve vid dæner, vid menn nokken, øyne åttan ikke beskøtjen, og dæner gautakka da. Tar sier ikke, nei, til å stå i grunnleven og alt det her, så er det som Tjauvaldi alltid prætik, at ikke skal bare til, og i så spennende trådgjene, vi slipper ikke om mo, og ikke om alt spiller om lov, og de må komme vi og løye oss. Det passer ikke åkne. Bare det hadde gått. Påstander som færen. Hadde gått bare. Og hvor kunne du nå færen i Downing Street? Hvor du nå stoppen undan her? Tog til å andre damer, Gent Julta. Nei, jo, det må det være. Tog jeg fullværslandstor innført her, vi stod nå, satt ned 8 Ja, men ikke nå, og i rutsfellesskapen nå.
Vi stadigvæk ikke alt for det. Ja. Allt för det. Det har ju allt framsteg som vi gör. Det har ju allt framsteg som vi gör i förr. Fällskapet här bära, vi nästan bära få och allt framsteg vi gör. Skall ta och handbollslägare vinna saker. Så ser det Danmark och Apple. Monto var det Danmark. Och vi lägger bara och det är bara man väl Danmark. Och jag vill samarbeta på alla måter och vi lär något av dem. Men det passar ju inte. Danmark det som vi har gjort och framsteg. Det har varit på tross av hemmastyreslån. Det har varit på tross av grundlån. All stid har vi gjort vi har bara häktene ner och sagt vi tycker på oss själva. Ja, och sambandslagen är inte 8. Längst framman för Kjell. Så lösningar som kommer med en samband och sitter vi valde. Ibetøkna visar det. Men börja högna nu lösningssamband i utskriften. Skulle vi lycka för det? Ja, när att du har lösa? Ja, jag löser för annars av det. Kvärt löste konflikter eller i allt du skapar några konflikter än du löser. Det gör i Sverige. Det gör alltid sambandsfacker. Till lösa för annars av det att vi får upp på måtten och säga att mer att skapa några här om en land och ett land och göra kom mer och mer självbjärgen. Till lösning är inte en händning. Det är en väver fram till att få ett gott samhälle. Högna. Så det är lösningen. Månaden med lockon. Och formliga så vill du vid lösa morgon eller gör. Jag kunde göra det så stad det samgång. Toi jag vet ha vi tar ju mal för det för några sambandsmän i fackaflossen och andra flossen. Okej. Och i sambandsflossen väl ni. Och i sambandsflossen. Nej men bara bonden inte ockombarna eller mitten ockombar eller mitten sambandsflossen och Kjellde. Är väl han att tid meina att vi stannar och bättre utanför det fällskapen som det är i det. Men sambandsflossen säger hycker låt oss helt männa hämta fällskap med i och låt oss skapa hemsens frälsasta folk i hemsens bästa land. Och i här som fällskap med i. Men tid säger nej, vi skulle först ta någon ur fällskapen och ställa någon utanför det och så tar det samtal med allt annat och kanske det hända fällskap med. Nej, det som bara det som vi säger. Att det stötningar mycket. Nej, det som vi säger, det är en fällskap. Är självande sätter samman av jambjås falske av myndig och falske. Att fullvält i det samma som är myndig som personer. Ta till bli myndig. Ta mest inte att det missar att samband med föräldrar. Ta mest bara att nu tar det själv i öppna till löve och skapa något. Det är som det mest. Och jag vill gärna ha en fällskap, men en fällskap må vara sammansatt av självstående, jansätten personer eller landet. Och vi vill ha limmer i ST, vi vill ha limmer i Norrland, så vi släpper inte det. Till Danmark säger, nej, tar livet ändå i togene från 1830, tar man till en enda rutsch. Vi missar vi inte har limmer i ST. Vi missar rättligande, vi missar allt samband vid allt de länderna som är limmer i ST till 103 länderna. Missar samband, vi tar fullt av samband i alla land i hemmen. Bara lyssna, du säger det här, jag nu färdig Nils Dannus till så vidare, men du sänder framväges under liende av en dansk försvarsrörelse så säger det här tar vi avgörna om berg om åkara. Värjemål, du gör det samstarra utan löktinge. Jag kan nämna 1000 dömer om att du inte är jansett och slett inte löktinge. Alltså, efter nu inte nokta man näka färd Downing-Street eller större. Jag har sport för fack och löktinge om du kan göra samstarra som faktiskt... Nej. Nu snackar vi om foringar i fällskap. Nu snackar vi inte om foringar och löktinge. Nu snackar vi om foringar i fällskap. Hur vill du gå limmer i Norrland? Ja, men Eller WTO, eller Arktiska ranon. Helsingfors-avtalen en foring. Man kan diskutera är det Rysslandskapen eller Helsingfors-avtalen. Det andra kan komma först. Men det är rätt att Helsingfors-avtalen säger att det kan bära att han öjne staten vara limor, inte flera land i samma staten. Det är rätt. Det är Helsingfors-avtalen. Det är så vidt är ju en Rysslandskapet ger till, ja, vi kunde inte få bönlöjs limaskap, men hvis vi bröt Helsingfors-avtalen så är det bara tid. Och det är samma vi vet ju och vad var det? Ja, och det är samma så att jag ödlar med det bara som för det har varit mäknade. Och det kommer ta utrådet som döma. Hoppas vi inte får så land så mäknar vi tänker tror jag kommer in i FIFA och UEFA och ta börja i managervärde. Och det är också viktigt. Det är det många kanske till vidare åsander. Vad är det som männer ett folk och ett land och en människa? Är det att ta apel själv eller att säga nej, vi är inte ansett. Vi må do på att någon annan hjälper oss. Och det bästa döme är åkara lothöga i allt så samstarv. Jag tycker fullt fast på det att jag vet är självstående tar vi över limits fällskap och människor kommer akkurat som hon kom tar vi brott i rusträckalåna som sammanslagen var motor så vi nu kunde bryta öl och whisky ju alltid färg och har skapat en öliga männing. Danske statsminister blev stående. Det var ärsning mod då. Färra vinna.
Vi hade varit en underdelt av färravinnen i Lolland. Och vägar och tunnlar och havner. Hagnöjdal. Men bara kvart hade Barsfyr så det vunnit. Vi tar Barsfyr att utbyta förska samfället och skapa möjligheter till föringar och färger. Kvart i färgen hade Barsfyr så det vunnit. Vi har män och i allt tjoa samfällan. Färger. Första formauren i sambandslösningen var han som skriver i flest och fastlandsanchner för Petersen. Han skriver för förska målen och vi tar alla de största männen och utbyta det förska samfället. Vi vävon, tunnlon, havnon, målen, ödlon och ödlon. Och skapa möjligheter till åkon. Och vi är påstand i färja folk. Man var ett av frälsaste folk i heimenon och i heimsens bästa och tryggaste land. Hej, omgående jag nyger. Ja. Tycker få hålla en annan minut kvar att smyrja och väljare. Det är så väl. Skulle jag be så du kan ända, eller? Det är så väl, ja. Så släpper du ända. Det börjar nu. Nej, jag har alltid tydningar mycket, så jag ända släppa ta sig samman och så normalt. Tror jag ofta ändrar vi man helt manier ger sambandsfolk och så vidare. Det gör vi slett inte. Det som vi är osand om. Det är under kvarjon grundarläge och kvarjon viron kommer vi männa i samhället. Och det som vi säger i tjåvaldet, vi männa okon, och vi talar till galdande för alla tjåer, det är vi att häka äkna arbeid och få fullt folkaräge och kunna virka som en fralser folkler i hemmen. Och jag har alltid allt sövan tjåkon visst det. Och sambandslockern har varit mot sån ekon. Jag har aldrig sambandsfolk har varit mot sån ekon. Sambandslockern har varit mot vävon och havnon och undergrunden och fiskemarsche. Han säger vi inte uttryck. Det var bara tjåvald som ville ha fiskemarsche för händer. Och till bättre vunnit vi det. Det var bara tjåvald som var motraffären i ES. Till bättre kom utramän och rädda av det. Och för att det tar sambands för fullt undervitt. Och till är glad för det. Det är som alla samma säger ena för. Sambandslockern för så länge som man vill drien. Och så ligger han här. Inte han vill drien vojar. Alltså flockaren. Så omgående mycket att jag kanske blir bruk för en mån. Jag får omgående nydja sambandsfolk och säga att här är värre förengar är. Vi är bara osand om hver är i anbøyene og grundarleg for mennene i samfunnet. Og er samfunnet om at fullveldes og tjåskaparørsland har skapt alt de framstigene som vi i dag er i aller fektnast om, og det er alltid eisen sambandsfolk er. Og tog skulle de velge sjåval enn fullveldes og tjåskaparørt av folketing som vi ikke enda vi har satt som en danske landsloder eller som Langeland. Takk for det, Jørgen. Takk for det. Ja, så för Barnesen och annat där snart just väl Barnesen. Ja, gå föringar, gå väljarar. Jag vet öll stolta föringar, öll tjauskaparfolk. Tog vi vilja männa förjar. Om man är tjausmaur, sambandsmaur eller något annat politiskt, så vill jag öll männa förjar. Sambandslockren vill männa förjar och i fällskapet med det är oj. Och det gör vi kvante, bara här som välskajnon. Här var vi mitteln anna, vi till att toa åttanrygges Sverige och trycktarmål till färger. Man kan kalla det ivetöka eller en halv ivetöka, och i ötlomfören är det nu i färgen vi vittjar att här målet som förvär Pere Dansk, som onkel ville sagt. Nu är det vittjars i färgen och i fälla vid danskarar och grönländare till nytt. Vid männa alla tøynar möjligarna till ötlomföringen, så är vi kunna få uppåtter flere velmøylikar som borgarar i som fantastiska landet, om vi ikke affære av landet noen, det kan være i utbyggarørendon, lestrarørendon, arbeidsmøylikon, bostadsmøylikon, ikke bare i rykjenon, men atlan veien, jeg pleier å si, helt fra Mialhavnon, flytta til Danmarskar i morgen, så er vi EU-borgare, har fått ratten til EU, og helt opp til Norskpolen via Grønland. Så vi har håpen av møylikon, og tog det høyt ja öll om å velge sambandslokken for en tryggere menning av førska samfunnet til flere muligheter til førjar og alla føringar. Ja, jeg vil takke formannen og baven, Høgna og Bare for godt skiletsjak, og til Knudel som har vært lot. Jeg halte Vestmingar sin framme, for er det ikke det? Hevna gørst det? Så var han. Fyra mål framåt VF, men det sliter en. Nu alla att ja, det är stigt, det är helt inte faktiskt svällen. Så till det främst nu. Vi kunde nog ta det natten. Hatte vanten, ta Arlöjer. Nu alla att Fry och Banta och Bernhard släppa att spela till Sandra Teat. Och så alla jag också slår det av i första versen av Tjåsans. Atlan. Ja. Atlan.
Ja, och kunna ta Atlant där till lei. Samtidigt. Somre vil opp, du tekor med æter, så tatt og faun, tid åtjar som æter, god signe til navn, som menn tikkon gå, tatar tikkon så, ja, god signe färjar mot land. In rojen som skojnor av somre och i loj, in ödnen som tojner mängt loj vetrar toj, och myrskre som fjaller mer bjarstasta mal, och ljose som speller mer sior och i sval. Allt stranger och i tåna som voa och våna, att everje färjar mot land. En oje tog nior och i bön till tog god. In heila je frior mer fadle och i lod. Lät salmoina tvåa sär och i tojne dår, så tårer hon våa av gode välskord, att bera ta märke som ej känner värsten, och i varvajter färjar mot land. Nu spelar så Fröje och Benta och Bernard. Så han gör det väl. Jag får lägga presentera den mannen som sitter utanför med Kobajat nu. Han är allvarlig kväll i uniform med Kobajat. Han heter Bernard Pedersen och han vill ha spalt nästa samman och han är alltid fus att hjälpa till det. Och Eisen kväll så vi får spela 2 låtar och ta första sången en sång till Elton John han gör så är Some souls get restless under the skin. There's a shore they might have, Mary and the man. You know that I love you, but I love to be so tell me what do you want, yeah,
from a gypsy like me. I need a ring on my finger, champagne on ice, one man to show me the best part of life. Is that what you want? Yeah, that's what I need. A home and a family makes sense for us. A solid foundation built out of trust. Do you think you can find me with someone like me? 2 arms to hold you, one place to be, are just some of the things that a woman needs. I've been shortchanged and cheated so many times, but you're all that I wanted for all of my life. I've searched for the reasons, I know how it failed, but what can I give you when I can't trust myself? I need a ring on my finger, champagne on ice, one man to show me the best part of life. Is that what you want? Yeah, that's what I need. A home and a family makes sense for us. A solid foundation built out of trust. Do you think you can find me with someone like me? 2 arms to hold you, one place to be, are just some of the things that a woman needs. 2 arms to hold you, one place to be, are just some of the things that a woman needs. 2 arms to hold you, one place to be, are just some of the things that a woman needs. 2 arms to hold you, one place to be, are just some of the things that a woman needs. Tack för det. Tusen takk for det. Nei, jeg vet ikke om vi skal tåre å si det, men ta sørste sangren, du må gjerne synge vi. Det en førske sanger, og han handler om til 2 fast som saknar hver annan, som lønner seg til hver øren, og som elskar hver annan, og det kan kanskje være kærlighet med 2 lånt, jeg vet ikke. Så han gjør så det. Just att det ska älska till. Får du fra
sover och allt gott. Just att kunna trött fagra här komma stor och torska av kinnon först har